What up och välkommen till en ny video. Idag ska vi kolla vad det här är. Don't open, dead inside. And for all you new subscribers that came from the KSI and Logan Paul video, welcome, it's very nice to have you here. And the channel is in Swedish, so I'm sorry if you don't understand, but we're going to explore this weird bunker thingy. Planen är ju att vi ska kolla vad det är. Jag har rep och sånt så vi ska kunna kolla om vi faller att komma ner. Så det här kommer bli en väldigt kort video, men en kort och väldigt intressant hoppas jag. Så nu kör vi. Okej, vi har alla möjliga lampor på oss. Vi har en på huvudet, en i handen, en på kameran. Så här inne har vi någon elcentral och otroligt mycket spindelnät. Alltså det är, känns som att ha hoppat in i en ny planet eller någonting. Vi har otroligt mycket skräp. Väldigt mycket skräp. En till elcentral. Jag tänker inte röra någonting här överhuvudtaget. Det ska vi inte göra. Det känns väldigt dumt. Jag vet inte om man kan gå här, men vi kör på det. Här har vi ju någonting. Eko. Damn. Hallå. Fy fan. Det här är inte alls läskigt, nej. Oh. Oh. Fuck me. Ja, det här var ju inte alls skumt. Vad är det här för något? Vad är det, 40? Man ser ju typ ingenting. Alltså det är en stor, vad ska man säga, rund, stor lokal, tom lokal. Här har vi någonting. Ingen aning. Vad är det här för något? Ingen aning vad det är. Här var ju typ ingenting dock. Såna här. Över hela grejen. Och det här är ju inte alls läskigt. Nej. Undrar vad det varit här. Här har vi lite graffiti. Det är väl klart. Vi hittar graffiti. Annars var det typ ingenting. Ingen aning vad det är. Ett rep. En bulk. Gamla cigaretter. Glas. Smällare. Glas. Smällare. Någonting. Nej, alltså det var ju typ ingenting här inne. Jaha. Är det gött att sjunga här inne då? För akustiken här inne var ju helt galen. Ska vi testa lite? Birds flying high, you know what I'm
jävlar vilken akustik. Satan. Åh nej, vi går upp härifrån nu då. Ja. Okej. Ja, det var den videon. Ja, det gick snabbt. Skulle bara. Kom ner. Jag vill helst inte pilla på någonting här. Det här är bara gamla burkar. En smällare som är använd. Ah, oh, shit. En gammal tidning. Sen ingenting annat. En liten trappa. ...500 volt. Ja, nej. Jag tycker vi inte pillar på det. Det känns inte säkert. Jag tycker vi går ut därifrån. Det var den här videon i alla fall. Vi hittade typ ingenting. Det var ett stort rum, bra akustik. Mycket flaskor. Mycket typ skit bara. And for everyone who speaks English, thank you for watching. This was the video of the bunker that I found. And I hope you enjoyed this video. And please subscribe to the channel if you're new. So yeah, that was everything. Thanks for watching. Det var för den videon, hoppas ni tyckte om den. Och som vanligt får ni ha det skitbra tills nästa video. Och gillar ni den här videon, eller bara blev lite så här smått rädda vad som skulle hända, så ge den en fet tumme upp och så får ni ha det skitbra tills nästa video. Peace out! I keep on working, got purpose and worth. Music's my cure and this world is my purse. Get rid of this curse with every reverse. Of course I've been hurt, but somehow it's much worse. Leave me alone, get out of my head. Block out the opinions until I am dead. They all go to sleep, but you listen instead. Listen some more and you'll cease to regret. I keep on working, I got it on track. You gonna see my name up on a flag. I sail this ship and I'll never come back. I keep this bitch on the line to attack.